Hello? Do you honestly think you're fucking funny? Seriously. You're a fucking ugly little cunt, mate, and if I ever see you, I'm gonna fucking slit your fucking face wide open, yeah? You're a fucking angry little fucking spastic. Right, I'll tell you what, you fat little cunt. You're boring. You don't sound Nigerian at all. So go and fuck yourself. Go and fucking crawl in the dirty, dank little hole where you fucking come from, you dirty, dragon-eating little fucking spastic. Right, okay, the dragon comment was probably a little bit fucking over the top, but at the end of the day, you're fucking boring. Every single person who watches your videos are fucking stupid. They're fucking ignorant little cunts. Fan du? Bra. Och nu ska du ha 100 spänn för att du ska till motellet innan vi kör hit innan. Va? Det var ju, du betalade dig för resan hit nu. Det var mina sista kontanter. Jag får inte för dig. Jag ringer med en annan taxi då som kan köra dig gratis. Alltså. Kan inte bort. Alltså vet du vad det bästa är? Vet du vad det bästa är? Kolla här. Kan du ligga där hur jävla gott du vill alltså? Du drar. Är du singel? Inte till honom, inte till honom, okej? Okay? Men är du singel? Ja, men jag är ju bara 17 år. Ja, vars vi går! Vars vi går! Det var inte bra, Boba! Det är sjukt att jag trodde att Lubomir hade tyckt om det, men det är inte bra! Du, jag blir imponerad ändå, Bobash, att du fattar att 17 inte är bra. Aj! Ja, det är någon som skjuter där borta för fan. Vad fan, Volker? Jävlar vad du plan. Har vi någon missel? Orkar för fan inte. Kör. Åh nej. Ja, Mackan, vi får glida hojpatrull oftare alltså. Kanske ska jag gå över till bilen ändå, tänkte jag. Det är mycket säkrare att åka bil. Nej, men jakterna, det blir så jävla mycket mer. Du kollektar all... Det är inte! Vänta det! Och så går plus. Wow! 1600! Jag får... Walla! Walla! Wow! Den där var sjuk! Vänta nu. Jag har 2-2! Vänta! Åker där! Åh, fy! 1400 till, Walker! Walla! Varför det? Ja, har du installerat den i min bil? Vänta, vi kan... Walker! Jävlar! Vad fan? Vi flyger! Du där! Rätt upp den här jäveln! Rätt upp! Vadå? Okej, vänta, vi ska ladda! Kiffer! Vänta! Vi stökar! Walker! Aj! Mår du bra? Ja. Vad fan? Jag såg hela jävla livet flasha för det jävla. Jag med! Vad fan? Det var samma. Åh! Ska pissa chatten. Åh, så, nej men... Åh, jävlar! Jag gör i alla fall till så att Bobba och Timmy kompisar. Aj! Bobbers! Bobbers! Aj! Vad händer? Aj! Jag håller på det blåa laget. Det blåa laget. Så jag ville skaffa dig en blå bil. Det är Ryan. Moa, polismyndigheten. Jag ringt fel, förlåt. Polismyndigheten. Vad? På riktigt? Jag har ringt fel. Hej. Va? Alltså, va? Hallå, det är Mario. Hallå, Mario. Det är Naomi. Hej. Hej. Nej, jag lyckas spara ihop 2 stycken. Jag ringer på dolt. Jag ringer ta med fan inte dig på dolt. Du ringer mig på dolt. Nej. Jo. Ska vi knulla? Va? Usch, nej, då kliar du. Jaha, okej då. Ja. Du får ringa Ismet eller någon. Ew, kräks eller? Vadå? Äckligt. Ja. Ja. Jobbigt är det också. Och kladdigt. Du ser bättre ut. Va? Ja, du ser... Försök, du är fastlimmad. Ta mig till VMXen. Va? Vad gör jag? Jag drar. See you later, alligator. Jävlar vilka tricks du gör. Kolla här. Om du hoppar av då. Så ja. Nej, nu, det där är förtal, det har jag inte gjort. Det har du visst. Nej, det har jag inte. Det sjukt vad jag skulle säga att man var knarkare. Det låter konstigt. Malle, lägg till här nu. Jag har inte använt ordet att du är en knarkare. Det skulle jag aldrig falla mig in. Sätt ord i munnen på honom, det var det ju. Du ser lite grann ut som en knarkare typ. Oh my fucking god! Ja, my point är lite... Alltså... Kom. Visst har du fallskärmen? Ja, jag har fallskärmen. Kör! Det är avdrag på lönen, det är jäkla...